Katy Perry och låten du hörde innan var Ghost Town med Adam Lambert. Och lätt på nyheter igen. Caroline, är du där? Jag är här, hur mår ni? Jo, det är bra, hur mår du? Jo, men jag mår bra. Jag tänkte höra mer. Har ni varit med om att du blivit fasthållna av era föräldrar när ni var små och typ skulle ta något prov eller sådär på sjukhus? Ja, min mormor höll fast mig när jag skulle ta någon form av antispruta. Ja, min pappa höll fast mig när jag skulle ta spruta också. Svaret är ja. För att jag grät, ja, det är jag. Hur var det då? Fruktansvärt. Jag grät. Nu är det också. Ja, men hör, det är rätt vanligt. Det är faktiskt ganska vanligt inom svensk sjukvård. Och det kan vara väldigt traumatiskt för både barn men också för föräldrarna, visar ny forskning. Vi ska höra mer om det snart. Men först och främst handla om tjejer som åkte till Syrien för att gå med i terrorgrupper. Ja, 30-40 svenska kvinnor har åkt i området runt Syrien. Det säger Säpo till Ekot. Det här är ett växande problem och Säpo är oroade. En kille som vi kan kalla Abdi har en syster som har åkt. Och han berättar om när hans mamma fick reda på det här. Men sen fick hon, tror jag, ett meddelande.